você. Nej. Ja, ni är först alltså. Då tar vi. Har ni handlat klart? De får ta gill. De får ta gill. Välkomna. Kom, kom, kom. Hittar ni all mat ni sökte? Om vi gjorde. Ja, gud vad gott det. Ja, det finns kvar på spacen. Så ni är klara. Tills maten är klar. It looks nice. Vad tror du om de här? Det är bra. Vi lägger upp dem direkt va? Grannar, du får smaka till pusset. Du måste smaka själv. Använder ditt bord som skärbräda. Ja, det är okej. Tack. Jo, men man kan inte vara bäst varje dag. De här bortkvällarna ska vara bäst. Ja, jag vet inte yoghurt och müsli hur spansk det är. Men det kanske är därifrån. Det kommer. Det är mycket spanskt. Den där jävla dolmar. Kycklinglever. Kan du dra upp farten på den här filmen så det ser ut som jag är en mästerkock? Ja, det ska snabbt. Men så fingrarna bara... Jag kommer behöva den faktiskt säkert. Sådär. Vad gott det luktar, Michel. Jättegott. Skadeglädjen är ändå samma grej. Ja, det är en riktiga fina grejen. Den är... Det är en sak att vara motståndare. Det var elak. De hycklar i alla fall inte. Det är ändå en tävling. Vad tråkigt det blev. Det är dålig stämning tycker jag. Ja, inte väl. Låt bli den du. Jag ska fråga, jag tänker att man ska plocka undan lite. 12 minuter kvar. 9 minuter kvar. Aldrig släppa underarbetare. Ge aldrig för mycket frihet. Räkorna mågar. Kippan. Ja. Det jag tror längst in i hörnan hittar du lite större fart. Ja. Hur drar man igång? Ja. Det är så. Ja. Varmt. Vad är det här? Är det du sjunger? Ja. Nu är ni över tiden, killar. Nej. Jo, 3 minuter över. Nu får ni öka. Ja, det är fem. Du kan väl bara sila de här champinjonerna. Nu måste jag hjälpa den här. Ja, jag tar det. Det doftar underbart. Inte bra. Och lite citron också. Okej, det är för mycket. Nu ska vi steka laxen. Det är för mycket, nu ska vi steka laxen. Var det nu? Chefskocken behöver inte draga. Det börjar se nice ut. Det kommer igen, gubben. Ja, mustasch. Ja, titta här. Mustasch blir fantastiskt. Helt. Vad fan har de dyra sig? Har du klar en fruktning där? Nej. You fucker. I'm a workman, yeah. Yes, I'm a workman. Mångfald tappas. Oh, mångfald. Var politiskt korrekt. Ja. Mångfalden representeras av att alla de här ingredienserna är i olika ordning. Ser du, det är inte samma ordning då. Det enda som är gemensamt är att auberginen kommer först då. Ja. Vi är alla människor, på sätt och vis. Ja, precis. Oavsett hudfärg så är vi alla människor. Så vill du ha ett asiatiskt tema också. Mm-hmm. Det just ja. Var det vi sa. Det kommer på ICA faktiskt. Ja, det är det. Vad kallas den? Den heter ganska japansk lax. Det var en jakt på råvaror kan man säga i affären. Mm. Och vi, jag tyckte, ni gick från frys till frys. Det är dränkt en härlig sås av olja, vitlök, champinjoner. Plocka för det. Det här är mucho. Perfecto. Yeah.
Vad är nästa rätt, mina vänner? Vilken ska vi ta? Är det den här? Så nästa tapas då som laget Grisfest väljer att snuska fram. Presentera är då bacalao al jamón serrano. Ja. Matresan vi hade i Madrid. Sen är det en liten nypa improvisation. En liten nypa inspiration. Sex av det. Michel, det här är bra. Och du kämpade, du stod vid spisen i nästan en timme. Vi stod och skrattade och drack öl och hade trevligt. Ja. Ja, men det här är ju intressant alltså. Ja. Jo, det där är kycklinglever, ska man säga, stekt i olivolja, hackad schalottenlök, vitlök, tillsatt lite kycklingfond, balsamicovinäger och rödvin. Mm. Kom ihåg när vi åkte 25 meter taxi i Madrid. Tyvärr så är det ingen riktig crème brûlée, utan det är en krämdryck istället. Så man... Krämdryck! Snygg frisyr, Dino! Okej! Okay. Oh, det finns ett resultat! Oh, yeah. Vad heter de nu? Los Mandrilenos. Yeah. Det är han. Mm. Och det är han. Och det är han. Har de någon chans? De har en stor chans. De har hela 42 poäng. 42? Fantastiska rektor. Och Grisfesten. Och det är han. Nej, jag har det. Och det är han. Nej. Heavy metal killen och så han. Har 48 poäng. Så vi har alltså vinnare. Grisfesten är vinnare. Victory! Victory! Grisfesten! Kaffebönan i rommen. Hinner den lämna smak på den här korta tiden? Du får se. Det vore jättekul om man knöt ihop alla kroppshår som man hade. Det skulle vara kul. Tippa hälsyn. Har du ett skon? Så vinkar ni lite snäll killa. Precis. Hej då. Tack ska ni ha. Tack kompis. Nice. Tack. Hej då. Busskan, så gott. Ja, skriv om man har. Hej då. Kom på det. Tack. Hej då, Micke.